Vi byter ämne. Vi ska snacka nödstöd. Regeringen i vårändringsbudgeten kommer att gå fram med totalt 1 miljard kronor i ett stödpaket för det svenska jordbruket. Ja, det är en löneförmån kan man säga för finansministern att framstå som generös och gödsla jordbruket med 1 miljard. Är det då mycket pengar? Nej, det är ungefär vad Uppsala kommun får över när räkningarna är betalda. Varför då kasta dessa pärlor på dessa bönder? Priserna på gödsel, foder och energi har ökat. Många lantbrukare känner oro både inför nuläget och framtiden. Jaha, okej. Känner de oro? Ja, men då ska de ha 1 miljard. Det är det enda som hjälper. Bönderna själva beskriver sin situation så här. Det blir dyrare att ta in mjölken. Det blir dyrare att köra ut mjölken. Det blir dyrare att processa mjölken. Det blir dyrare att det här med foder. Att göra foder på fabriken. Att köra ut foder. Man brukar säga att man har kniven på strupen. Men nu har vi knivarna på strupen. Och dessutom, innan kände jag att måttet var rågat. Men nu känner jag att måttarna är rågade. Och så har jag ställt upp i liknelsemästerskapen. Men jag har aldrig gått vidare. Sorry. Jag hade faktiskt aldrig fattat innan att bönderna har det så tufft. Nu snart är liksom gränsen nådd för hur mycket man kan plåga en bonde, höll jag på att säga. Jag kan ju dra ner och jag kan göra allt möjligt, men till slut så får man ju ställa sig frågan, varför håller du på? Frågan varför håller du på kan du ju ställa till dig själv, men borde du inte fråga dem som plågar dig istället? Bönderna har ett dubbelt lidande, dels just för att de är bönder, men också för att det har blivit något så inuti helvete dyrt att vara bonde. Så okej, hur ser det här stödet ut? Rent konkret kommer stödet att vara en tillfällig stöd på 300 miljoner kronor som kommer betalas ut i stöd till fjäderfä, grissektorn och växthusföretagen. Stöd till fjäderfä? Ska pengarna gå till... Är det... Nej. Fåglar kan inte hålla i pengar. Utan det är jordbrukarna som ska få bistånd för att kunna fortsätta med det här. Kycklingar skollas levande och kött smittas med tarminnehåll. Det finns ju en risk att de här fåglarna vaknar upp i samband med skållningen. Under en tid har haft avvikelser i vår avlivningsprocess. Ja, men bra att de äntligen får mer pengar så att de slipper avvikelser i sin avlivningsprocess. Har de tryckt ner den hönan i en sån 4 i rad? Okej, de här 300 miljonerna till fjäderfä och grissektor, det är bara en del av miljarden, men resten då? Utöver det kommer stödet att betalas ut i form av en utökad skattenedsättning för diesel som används i jord- och skogsbruk med 2 kronor per liter. Nedsättningen kommer att gälla i 12 månader och totalt kosta 700 miljoner kronor. Ja, vänta. Diesel och el, det är väl dyrt för alla företag? Jo, men böndernas verksamhet är ju särskilt samhällsviktig i och med att det är de som kokar våra fåglar. Men så här, för bönderna blir dieseln alltså 2 kronor billigare. Men det senaste året har den gått upp 8 spänn och 3 av dem är skatt. Så det här är inte ett generöst bidrag utan mer att Damberg lämnar tillbaka en liten del av sin enorma dieselvinst. Grattis bönder!